i Nyhetsmorgon ska nu handla om begär, för det är temat i en klassisk opera som sätts upp på Folkoperan. Mm, precis, och där har man försökt att leka lite grann med själva operan, med själva formen. Men ska vi ta och lyssna lite? Varsågod, här är Kjetil Stoa som är tenor och sjunger huvudrollen i Turen. Ingen sover, ingen sover. Du oskuldens prinsessa, i dina kalla salar se dessa stjärnor som skälvande av längtan om kärlek talar. Min hemlighet är dold hos mig, och bara du skall få mitt svar. Ja, om mina kisser bryter en